Där, då har jag en som anser att det finns en stark negativ korrelation mellan variablerna i tabellen. Undersök om det stämmer genom att göra en linjär regression och tolka resultatet. Så då går jag till meny och så väljer jag statistik här. Tar bort det jag har här, så jag trycker F6. Väljer F4, delete all. Går till nästa, delete all och enter så. Och så i lista 1 så sätter jag ut antalet frånvaro timmar. Så 10, 2, 5, 0, 8 och 2. Sen går jag till nästa tabell och där sätter jag antalet poäng på ett prov. 5, 22, 15, 25, 11 och 20. Så där. Och så sen nu vill jag göra en regression på det här. Så jag trycker på F6 till dess jag kommer till kalk här. Så jag trycker där. Och sen så innan jag gör någonting här så väljer jag F6 för set. Och så ser jag här då att min X-lista, det är lista 1. Och min Y-lista är lista 2. Och det verkar stämma, så jag trycker exit här. Och så väljer jag regression här. Och så väljer jag en linjär regression. Så där är det F1 som jag väljer. Så där. Och så väljer jag AX plus B. Så där. Och då är jag intresserad av residualen. Jag är intresserad av R-värdet här. Och R-värdet är minus 0,99. Och det tyder på att det finns ett väldigt starkt samband mellan den här räta linjen som jag får och mina mätvärden. Så ja, det finns en negativ korrelation. Så jag skriver här då. Ja, det finns en negativ korrelation mellan variablerna i tabellen. Och så skriver jag hur stor den här residualen är. Så jag skriver att R är ungefär då minus 0,99. Så detta betyder att det finns en stark korrelation mellan antal frånvarotimmar och antal provpoäng. Sådär.